Gott, gott. Då har vi tagit oss till Vanån. Nu ska vi drifta ner över här då. Jag och Krille. Den där snubben där borta. Jag har korv. Ja, mat. Det måste vi ha. Tack. Och så ner över där. 3 kilometer ner till Jävunda tror jag. Så ser det ut. Det där var ju inga problem. Touchdown! Ja, men det där var lite spännande. Vi får ju ta en större ström nästa gång. Nappar det där uppe? Nappar det bra där uppe? Jag kollar lite där du. Trillar inte i nu eller? Fan, vilken kille. Ja, det är jävla goda munkar här. Ja, det är det. Det är som era grejer med fiskar på fika. Precis. Ja, man ska alltid ha något gott med sig. Ja. Ja! Yes! Efter många om och men så fick jag en. Det var inte stor, men det var ju dock en abborre. Hej då.